Tamam. Whisky yok bak klişi daha. Kumalite ben yerlerde. Bak gene yapımı klinç. Bak yasak da hani hamra her. Många av er håller bara så. Om jag håller när vi så här, vad kommer han göra? Han kommer komma in eller kommer han bara kroka på mig. Jag får bara bjuda där. Kolla, ni kopplar här. Ni kopplar inte så med fingrarna. Ni kopplar inte så. Kolla. Ni lägger händerna här. Kopplar inte här, för här är han stark. Det är min styrka. Kolla, jag lägger min hand här och den på. Kolla mina armbågar. Jag pressar mot varandra. Pressar, tajt. Bara här kan jag hålla han. Och jag har inte mitt huvud här, så han skulle dra krokar och vad som helst, kommer bli nuddad. Tänk på huvudet här, okej? Okay? Och jag jobbar in med höften här, ser ni? Jag har inte min höft här, så här kan jag gå vid knä här, eller vad som helst. Jag kopplar hit, så jag kommer in med min höft här, jag har kontroll på här. Det här är från, jag håller tajt, när jag känner att ja, nu kan jag börja dra, kolla. Jag kommer boom, boom. Här, jag kan dra han på. Jag drar han på sidan. Bam! Bam! Okej? Okay? Det är en liten lätt. En gång till. Kolla här. Jobba här. Hålla tajt. Ner med huvudet. Jobba här. Boom! Boom! Jag drar han på sidan. Boom! Okej? Okay? Okej, okay, jag hamnar. Han håller fast min nacke här. Och jag kommer inte ut så enkelt. Kolla nu. Nu jag behöver en escape härifrån. Kolla, jag går in med min höft här så att jag slipper bli knäll. Annars här kan jag lätt bli knäll och bli knäll här. Så när han kopplar mig här, jag går in med min höft här. Ser du mina armar? Jag klämmer ihop dem mot varandra och trycker mot hans saka här. Här, om han är riktigt dum och stannar, kolla här. Om han försöker knä mig här, det går inte. Men härifrån, han är dum, jag kan gå boom, jag kommer in här. Okej? Okay? Ser du till? Han kopplar mig, jag går in med höften. Klämmer ihop armarna mot taken, bam! Boom! Boom! Jag har många val. Okej? Okay? Stod alla? Ja. Kör! Kör lite för varandra. Någon ska koppla det i kanske. Någon försöker jobba sig ut.